I den här tredje och avslutande filmen då, där vi integrerar Sams puttlab i kombination med bra hemövningar. Ska vi titta på ett av de vanligaste, kan man säga, som jag upplever, fel eller kanske missuppfattningarna då, när det gäller puttning och hur man då använder putten rent tekniskt. Vi har gjort så att vi har tittat på två stycken strokes, eller två rörelser. Och jag har gjort så att vi har lagt upp då det vi kallar för en template. Här det här ser vi då fågelperspektiv ovanifrån. Och det som händer hos väldigt, väldigt många spelare då, det är att de har en bild av att man ska ta putten rakt bakåt och rakt framåt. Och skulle man visa att det är då här så skulle det innebära att man egentligen försöker flytta putten på det här sättet. Den ska hela tiden vara square mot siktlinjen. Och det som händer då hos de flesta det är följande som kommer här. Vi tar den i ganska långsam fart. Det är att man får någonting som man kallar för heel loading eller häl laddning eller häl rotation på svenska. Och Det du ser här då det är att hälen på putten är ju där relativt mot tårna så alltså man stänger bladet. Man försöker flytta putten, square, stänger den här. Och tittar vi då på hur det här ser ut in i träffen. Så kommer vi se ganska tydligt då att det kombineras ofta då med ett spår som går vänster och stänger blad. Och bollstarten blir således oftast vänster. Här. Tar den igen. Där syns det ganska tydligt hur bollen startar vänster. Om vi tittar på ett stroke från en bättre spelare. Vi tar stroke nummer tre här. Så kommer vi se att här använder vi mer av en ark. Det innebär att putten jobbar mer på sitt naturliga svingplan. Bladet relativt square mot sin ark. Till skillnad från häladdningen tidigare. Sen hur mycket den här arken ska gå in eller ut, det kan man diskutera. Det här har olika tränare kanske lite olika preferenser. Och I SAMS kan vi variera beroende på vilken spelare och vilken preferens man har. Nu står den på 24 grader va? Mm. Tittar vi då på den här putten när den vänder. Då ser vi att här är putterbladet. Square mot arken. Här, nu är det square mot ark. Där. Och bollen startar. Rakare. Så man kan sitta och studera sådana här strokes i detalj om man tycker det är roligt. För. Men det här tycker jag är en väldigt, väldigt stor skillnad när man jämför en rikt, riktigt, duktig spelare mot en typisk klubbgolfare. Att man har en bild av att man ska flytta putten rakt bakåt och rakt framåt. Det blir ett väldigt, väldigt vaggande stroke. Istället för att du får en naturlig rörelse här så att putterhuvudet svingar, precis som när du svingar golfklubban. Enda skillnaden är att den här är lite, lite mer upprätt i lajen. ungefär 70 grader. Golfklubban där, driver kanske 45. Så putten kommer att gå svagt inåt, inåt. Så att, ja, vad ska vi säga som avslutning för. Mycket information. Hur kan man träna detta? Jag säger, det här är mycket kopplat till att bara förstå, kanske ren kunskap, vad du ska göra för någonting. Men sen är det givetvis också så att har du för kort putter, står på ett felaktigt sätt, håller på ett felaktigt sätt, då blir det väldigt, väldigt svårt. Och jag tycker mycket av det jag ser på grupperna så är det ju separationen, att man flyttar väldigt mycket så här när man puttar. Istället för att man står lite mer still med underkroppen och överkroppen roterar på det här sättet. Och jag säger rotera, jag säger inte vaggar så här. Det är då jag får det här häl-laddnings-stroket. Så härifrån sett, när jag ställer upp mig så sker det en rotation av axlarna. Där. Det är det som skapar arken eller bågen på putten. Ja, så vi känner oss nöjda. Absolut. Hoppas att vi har skickat med någonting. Det är bra. Lycka till!